Nästa cykla, en hållplats. Anslutning till ersättningsbussar för Saltsjöbanan samt till bussar. Här vid Siklas station som är temporär. Som typ kom någon gång i våras. I och med att de bygger om här borta vid den vanliga Sikla-stationen. Där också Saltsjöbanan stannar. Så byggde de den här stationen som är typ temporär. För de som ska av här vid Sikla. Och den här är lokerad... här vid den här restaurangen Fanny Udde. Och så kan man gå lätt upp till Nobelberget där. Och då kommer man ju till Sikla, så, som sagt. Så det här är Sikla station. Det är gräs. Man ser att den är temporär. Golvet är ju... Ja, golvet är golv. Som inte är vanligt golv. Bara en vanlig Sikla-skylt där borta. Några soptunnor, ingången suger, fast vadå, det är ju temporärt som sagt. Ja, alltså det är typ det mesta om den här stationen. Det finns inte jättemycket mer förutom, ja, alltså nej, det finns inte så mycket mer. Den är väldigt smal, det får knappt plats med en barnvagn på den. Jo, men en dubbelvagn tror jag faktiskt har lite svårt att komma förbi andra resenärer. Ja, det här var Sikla, så nu drar vi oss till Sikla Udde. Och den kommer säkert om typ 10 minuter, för jag är ganska sent ute. Men vi ses när jag är vid Sikla Udde. Sikla Udde. Sådär, nu filmar jag också med fisheye. Jag glömde bort att jag hade det. Ja, Sikla Udde är vi på nu. Och det tog, jag tog tid. Det tog ungefär 1 minut och 12 sekunder att ta tvärbanan från Sikla temporära hållplats till Sikla Udde här. Och den är väldigt död. Det ligger på det mest, ja, döda området i Hammarby Sjöstad, tycker jag. I alla fall, för det finns typ inga restauranger här. Ja, den här har faktiskt ändå väntkurer som alla andra stationer. Vilket är väldigt speciellt. Ja, de här kan man ju typ inte använda längre. Jo, det kan man, men... Ja, den har väldigt... Är det bara jag, men det känns som att de här soptunna inne är väldigt stora. Ja, en bänk som ser ganska konstig ut. I och med att de inte har något sånt där armstöd här. Och sen är det så här, så på alla stationer, förutom på Sikla. Ja, här är Sikla Udde. Och här är accesskort som de aldrig tar bort. Ganska bred plattform ändå. Och det jag gillar också med den här stationen. Det är att... en pissnygg bild här. Det är att, vad heter det? Att så här, när spårvagnen kommer härifrån så kör den ju en ganska snabb fart liksom. Och då så hör man, liksom, för det är ju riktigt räls här. Så man hör liksom att, ni hör, eller ni kanske inte hör, men åk hit själva så får ni liksom höra att det låter mer som om man typ Lidingöbanan kommer in. För det är liksom riktigt... räls. Och den är också ganska ny. Den här är inte själva stationen, den är lika ny som alla andra. Men den här delen, när den skulle fortsätta till Sikla, det är ju typ
sen typ 2016 eller 17 eller något sånt. Och det känns ju nice också att det är gräs där. Det gillar jag väldigt mycket. Ja, det här var Sickla Udde. Nu ska jag antingen ta tvärbanan eller vara hälsosam. Det är också 74-ans slutstation och 469-ans och 71-ans stammar här. Så det är som ett litet, jättelitet busstorn med 3 bussar. Och innan så åkte jag 74-an till Sickla köpkvarter, men sen så drog de den hit för att ja, nu finns ju tvärbanan till Sickla, så det finns ingen idé med att 74 ska fortsätta. Vi ses vid Sickla Kaj, som är en ganska speciell station. Det ska ni få se nu. Där! Nu har jag promenerat en väldigt kort promenad till Sickla Kaj. Och nu kanske ni ser, ni har säkert sett samma gång som vi. Men det är en lite speciell station med det här taket som inte hjälper mot regnet dugg. Eller jo, lite här. Men ja, det var stora soptunnor på Sickla Udde, verkar det som. Och det här skulle jag säga är typ det mest centrala av Hammarby Sjöstad. Det finns en pressbyrå, en viss kopp och så. Och väldigt mycket andra restauranger om man fortsätter där. Sen skydd här mot vägen. Ett klassiskt skydd. Nice klocka som verkligen funkar. Faktiskt. Skit här. Egentligen så är jag inte jätteförtjust i den här stationen. Men den är ju faktiskt cool. Det måste jag hålla med om. För taket, det gör ju så att den blir helt speciell. Egentligen. Jag har en minut här. Och bänkarna är också faktiskt lite speciella som ni ser. Ja, bänkarna är lite speciella. Jag fick en vattendroppe mitt i håret. Och väntkurorna och 74-arna börjar köra på tvärbanans banvall här. Och en annan sak som är lite speciell, det är att faktiskt tvärbanan kör igenom en rondell här, som ni ser. Eller inte en hel rondell, men den kör liksom som en sväng i en rondell. Så bilarna behöver vara försiktiga när de ska svänga runt här. Det kommer en tvärbana. Det är därför typ de här finns. Och för människor. Nu ses vi vid Luma. Jag kör snabbt den här. I alla fall, här har vi Lumaparken. Och det blir någon loppis här som varje år. Som är jättenice, för man kan köpa typ konsoler för 5 kronor. Okej, men här är Luma. Det är faktiskt en väldigt låg plattform. Det kan ni liksom se här. Hur liksom det sticker upp liksom tvärbanan. Man behöver ta ett kliv upp helt enkelt. Så sådana med typ får ju tänka lite. Alltså, de får, jag vet inte hur de klarar sig. Här ser vi Oscar. Det är ju nice. Nu var Oscar här också. Och här är Luma station. Så ja. Alltså det här är inte så här uppgjort, okej? Okay? Nej, alltså på riktigt. Var det en fast vi brukar vara ute på kvällen. Jag såg dig på tvärbanan, så sprang jag hela vägen på Lidl. Nice. Ja, men det är därför du är lite anfådd. Ja, men vad tycker du om Luma station? Jo, men det är väl ganska trevligt med det här torget och... Ja, det gillar jag faktiskt också. Och väldigt rikt med väntkurer. Om man ska härma Sam H, som han sa om den här stationen. Nej. I typ en sekund, han hoppade. Vad gör du för video? Utforskar tvärbanan del. Får jag vara med? Du var med i del 2. Min farsa är säkert skitarm. Men jag ska faktiskt äta middag. Nu är min farsa skitarm för att jag sprang iväg från honom. Ja, men... Glöm inte att... Hela vägen på cykla.
likea, prenumerera, smash that follow button. Okej då.